Dörra.se är nu på Sundsvalls golfklubb med Holger Andersson och Göran Svedin. Sista seniorgolfen för säsongen, Göran. Hur har det gått i år, tycker du? Dåligt. Har lite folk. Har lite folk i år? Ja. Håller du med? Ja, det blir väl bättre nästa år när vi byter dag. Hoppas jag inte till fredag. Det blir fredag nästa dag i år. Nästa år, ja. Har det varit många duktiga spelare med i år då, Göran? Nej, det var någon som har sänkt sig lite grann här. Det vill vi att jag ska säga till dig. Nej, det var inte jag. Men... Ja, nej, men det har varit mera elitspelare med i år än vad det brukar vara. Ja, just det. Kul. 153 olika spelare var med. Ja. Och Holger har spelat också? Ja, var det ganska många gånger. Ja, men Holger, du har ju fyllt några år, va? Ja, jag är myndig i alla fall. Du är myndig nu, då. Men seniorgolf lever vidare i alla fall då? Ja, vi körde fredagar i nästa år. 10-11:30 och 1-2. Okej. Ja, men det är roligt. Ja. Då kör vi så. Lycka till i år, dagens tävling då. Ja, tack. Hur många är med då? Hela 6 stycken. Men det är sista gången. Det är minusgrader nästan. Ja, bra. Då kör vi. Hej då. Hej.